Skal vi titta på den nästa då. Ange koordinaterna för punkterna A, B och C på den rätta linjen. Så ska vi titta på den rätta linjen bara. Den röda linjen som ni ser där. Så A skulle vara den punkten. Så har vi 10, 20, 30 och det ska vara negativ 40. Och det ska vara 0. I är 0 där. Okej, och sen B. Så har vi 1, 2, 3. Så har vi 0 för x, därför att det är i axeln. Sen har vi positiv 3. Okej, och sen C. Så har vi 20, 30, 40. Så har vi 40 också där. Ja, på andra sidan var negativ 40. Och sen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 6 där.